länge kan vi titta på en länge som helst när han lufsar undan där. Det var en riktigt trevlig lördag. Kan spola lite framåt här, Charlie. Vi har ju litet klipp så här. Vi sitter och kör runt här i bussen. Men här sitter några andra också. Jimmy, han har remarkable idag. Hur verkar din förlagen? Mycket bra. Mycket bra. Ska jag köra? Det här har jag ju hint så här. Men tänkte jag, men han kan väl få 150 000 utav lopp. Ja, nu spolar vi lite till. Ja, men idag kör vi lite lugnare och så kör jag lite till slut, va, eller? De får köra fortare framme. De får köra fortare framme. Ida, Rocky. Ja. Vad säger du? Han känns fin. Känns fin. Ja, vi laddar på lite. Ny kusk. Ja. Och där har vi ägaren till Radja. Han säger alltid att han säljs för ingen tur. Ska vi vända på det då? Ja, idag ska vi inte sitta fast. Det var en V75-final för bra många år sedan. Han började bli gammal, Radja. Hur länge sedan var det? 3 år kanske. Vad hände då? Han vann kast på finalen. Fan, jävlar, du såg nöjd. Kanske blir det pris. Ja, där sitter han och chauffören. Han är ju alltid glad. Han. Här sitter tips och rakligt. Ni ska... Oj! Nej, det var ju Färnlunds häst om han med på tv. Det där går ju inte. Det där ser jag vad glad ut. Det var ju... Och ja, vi får se, det blir någon intervju. Det här leendet, det gillar vi att se den här championdagen. Åsa, varsågod. Ja, i söndag så fick Jörgen Westholm ett telefonsamtal. Kan du hoppa in? Björn Gopp kan inte komma. Vad sa du då? Ja, de ringde från ST 10:15 och sa att jag måste kolla först om jag har några egen plan när jag kan. Jag är omtryckt ner bara för att catch. Det är inte min grej riktigt. Och sen tyckte jag att jag hade fler som hade fina lopp. Och sen fick jag köra några som var i form av de andra hästarna. Så. Helt sjukt. Och du sa faktiskt, det är konstigt att jag vinner en kuskmatch, jag som inte ens är kusk. Nej, jag är tränare och det är liksom den stora grejen för mig. Sen gillar jag att köra upp och sen brukar jag ju toppa och sätta upp bättre kuster ibland, men idag var jag bäst. Coolt, va? Ja, det är coolt. Ja, nu får du filma. Nu sköter Ida filmningen här när speloraklet Edstad och jag ska prata lite. Ja, riktigt trevligt var det där på Åby och ja, sån där grej som man inte glömmer. Det var inte meningen att jag skulle vara där, men vi körde in framförallt. 2 segrar med stallets hästar, Remarkable och Strong Heartbeat. Riktigt, riktigt häftigt. Sen i veckan har vi haft, ja, nu är det start på Valla här snart också. Nu i veckan för övrigt, Figaro Vici, riktigt fin på vinsten. Hur mycket har sprungit in nu på 2 starter? Mycket. Mycket, ja det är bra. Men jag tror ägarna har vunnit mycket mer på livet så de skiter med prispengarna. Ja, de är friska där, men hästen gick jättefint. Det stod på deras den där GPS-grejen. 0,5 och 6 gick han över upploppet. Oj, den kan gå det 2,7. Det vore någonting det. Ja, men nu ska vi gå vidare till vad som komma skall. Vi har inte så mycket starter på gång. Vi tränar väldigt mycket. Vi var inne på Romme, körde fort med ett gäng hästar i torsdags. Det ser bra ut. Kolla in i kameran. Ja, du kan inte sitta här och vara oförskämd mot publiken. Nej. Eller det blir inte någon. De kändes fina och det känns jättebra hemma. Och sen har vi fått lite minusgrader. Det är någonting som, vad tycker Ida och Jimmy om minusgrader? Det är bra. Väldigt bra, säger alla helt sköta. Så de slipper gyttjebadet. Men det som är på gång på Valla idag, banan är, ja, det är en sommarbana. Vad heter det? Fäste och fint. 1000 meter. 1000 meter. Man svänger vänster i varje kurva. Det är en fördel, annars vinner man inte. Banan helt valfri balans kan vi köra där. Och vi har 3 skor, ja. Det är valfria skor. Valfria skor. Så det är bra. Så än så länge får man välja vilka skor man ska ha. Men det kanske kommer nya regler för det. Jag var på galan där igår kväll och trevligt var det och fina vinnare och det är någonting som triggar en. Man vill ju absolut vara nominerad där på galan, så till nästa år ska vi se till att vi är med på något vis. Nu var jag med för att jag körde V75 Champions, men till nästa år får vi skärpa till och ha några nomineringar. Uppmärksamma dem, Champion Westholm. Absolut ingenting. Inte en blombukett. Ja, då var det helt onödigt att åka hit. Nej, det var väl onödigt, va? Var det någon dans ända på små timmar? Och dans är för de som inte har råd att stå i baren. Jag var ju mitt emellan. Mitt emellan baren och dansgolvet. Så det var något, där, det var något mellanting. Men idag V7, 3 stycken hästar. Jag tror faktiskt att spelvärdet idag sitter faktiskt till höger om Ida. Filma lite på honom för att se om man ser ägaren till Radja Danvern. Han säger att det är bara, nu kan vi gå tillbaka. Nu börjar han bli lite skygg här i tv. Han säger att nu är det dags. Så att Remarkable kommer att köra lite lugnt med Rocky. Köra givetvis till slut om det blir bra tempo på det hela. Det kommer inte gå för offensivt själv. Rocky var lite blek senast. Nida kanske gnugga upp någon form höjning på honom. Han har ju haft topp.
Han har haft toppform ett halvår, så det... Ja, då får man ha en dålig dag. Sen kanske bra igen. Men Radja är våran skrällvarning. Och sen framåt i veckan här... Inte så mycket starter på gång. Vi ska trimma på gården för vi har en häftig säsong framför oss. Nu får du bjuda på några vinnare. Du som några säger, vinnare? Några, ja. Jag håller inte på med något betänketid. Jag ska sitta. Nej, men jag har ja. Dr. Doxosens. 5-6% är helt bortglömd. Oj, märkligt. Det är den som både du och jag gillar. Ja. Där har vi en fin häst, Kombi Deleton. Ja, den har vi haft tidigare träning. Det är en mäktig häst. Också 5-6%. Jag tror inte han kan svara innerspår på valla. Det brukar inte vara så lätt att svara det. Ja, får se om Barbro Karlsson kanske nyper spetsen där med low time. Det kommer några smaskiga grejer. Ja, då har vi Radja. Då har vi en i varje avdelning. Ja. Det blir en enkel rad idag. Ja, så vinner väl Guld. Elia. Disco kanske, ja, vi får se. Nej, ja, nej, vi rundar av där. Det blir för långt snack. Ja, du måste vara mer pang när Global du får Venture. Global Venture. Ja. 20%. Bra, vi är glada. Enkel roll. Hej!